No minis. Okej, det var en till stund som alla hade med. Och jag fick inget vapen. Nej, en hoppade och tog själv. Gushörnen? Ja. Det är lockad. Jag måste dunsa. Jag ser inte vad jag sitter och är där. Ja, jag ser inte. En knockar. Han hoppar ner bakom. Akta vänster sidan. Och nu kommer det andra med. Ja, dörrar han är ner, men då har de andra kvar. Ja, en är jättetaggad. Ja, en är taggad två gånger med sköld. Och han finishar mig. Han finishar mig. Klart som tusen att han gjorde det. Jag tycker han borde få ta bort det här spelet. Men hörde du, det var inte bara ett team som kom då? Nej, det var ett par stycken. Ja. För jag var tvungen att ta lite liv, va? Två till döda. Så det. Här är folk på samma ställe som jag dödade på dem. Okej. Okay. Det var inget. Såklart det gjorde. Jag har knockat igen med det crossbow. Det är två timmar. Det är en som har byggt till höger om där. Woho! Härligt. Nej, jag vill fel. De kommer springa ditåt nu. En är knockad. Två knockade. Fint. Tre knockade. Härligt. Nästa är taggad väldigt mycket. Det är en person, ja. En sitter här vid granen. Bakom oss också. Ja, de var en. En är rätt ner där vi kom. Vi får en typ också. Är han nära eller långt ifrån? Nej, han sitter och ressar. Hur var det miss? Jag hade bössan i honom och sköt no-scope. Och missade.